Västra. Hej! Var flyger mamma? Söderut. Nu höll jag på att säga söderut så eller söderut. Det här är neråt här. Så tåget ska åka dit? Det är möjligt. Hoppas att det är så här lokchauffören. Så nu åker vi dit också. Vet du vad jag har köpt, Erik? Jag har köpt konfettibomber till Pussy Catalores spelning. Hemligt. Vet du hur man använder dem? Vet inte du det? Jag får väl lära mig tills imorgon. Bra! Då blir det spännande. Missa inte den spännande avslutningen på... Anna är också här, men hon är bakom kameran. Vinka! Det där är Annas hand. Nu åker vi till Malmö. Vi sitter på tåg på väg till Malmö. Och jag sitter här och tänker över livets stora mysterier. I morse så gick jag upp, 8:30 var det. För jag skulle träffa Erik och Liv på centralen klockan en timme senare. Och sen 20:11 skulle tåget gå. Och sen nu när vi sitter på tåget så tycker jag att tåget som åker söderut stannar i Flemingsberg. Där jag gick på pendeltåget i morse för att åka till centralen. Så om jag bara hade stannat i Flemingsberg och inte åkt till centralen och vad det nu var jag gjorde där egentligen. Så hade jag liksom kunnat sova en och en halv timme till. Och jag känner att det här är fruktansvärt. Och jag tycker att den ansvariga personen, det vill säga jag som inte kollade upp hur det här funkade, borde avgå omedelbart. Så jag antar att jag får göra det. Detta är nyheterna. Här på tåg 531 från Stockholm till Malmö har vi nu upplevt vad som kallas en släppt korglutning. Det började oskyldigt i vagn 7. Det är ganska svårt det. Det började oskyldigt i vagn 7. Där korvorna släppte. Och det betyder alltså att de inte kompenserar i kurvorna för att tåget lutar. Inget farligt, men det är en komfortfråga. Så nu skulle de fixa det och då släpper det hela tåget. Så vi lutar fram och tillbaka, kära tittare. Jag vet inte vem det är som äger den här korgen eller vem som har lagt äpplen i den. Men det lutar i alla fall inte som det ska. Och... Men det är lite mer Gröna Lund här på tåget och det gillar ju vi. Ja, så vi får väl se hur det går med det här. Men det lutar i alla fall åt att vi kommer fram till Malmö. Hej Anna! Hej! Har det gått bra? Ja, nej. Vi har nu anlänt till Malmö och det kramas och alla är glada. Och nu ska vi hitta en slussning och ta oss iväg till skolan där vi ska bo. Ali, vill jag äta upp min glass? Nej. Nej, Anna menar jag. Jag ska mena Anna. Men jag orkar inte. Erik, vill jag äta upp min glass? Men vem ska du äta min glass då? Nu har vi kommit fram till sovsalen och vi sover i testralen. För vi testralfoster, det kan jag säga. De kittlas inte. Ja, och jag måste flytta så. 10 cm ifrån varandra. Och nu ska vi pumpa våra madrasser. Jag har fått mat. Och eftersom jag är på julbad så måste jag äta ris. Så vi har provat Malmös kanske på bästa kinarestaurang tror jag. Här fick man en stor hink med ris och massa kyckling och currysås. Och det bästa är att jag beställde sist. Och jag fick min mat före Anna som beställde först. Jag har inte fått någon mat. Och det tycker jag är värt en applåd. Jag är så lycklig för Ludvig är här och han är min bästa vän. Jag fick mat i slutändan på den fina risrestaurangen. Och här finns det jättemycket mat för vi är Coop i Malmö. Tänk vilket liv vi har att vi får gå på Coop i Malmö. Jag är så lycklig i hjärta och själ. Och jag vill tacka min mamma och min pappa och min brors flickvän. Ja, här kan man köpa läsk. Vi har köpt Cola Light till Li för att Li gillar Cola Light. Och sen så har vi köpt Pepsi till andra människor för att andra människor gillar Pepsi. Vi har köpt godis som det inte är nötteri med Sunny i Grekland på. Vi säger att det är en bra film. Ja. Så jag tycker det är en bra påse. Ja, jag rekommenderar alla att se den här filmen. Vi är inte sponsrade av Nordisk Film, men vi skulle kunna vara.
Och vi har ingen fejl. Vi är vänner. Nej. Nu. Vi var inte det innan, men det är för att Louise är från Göteborg. Och Louise från Stockholm, typ. Ja, och Louise luktar fisk. Men nu har vi kommit över. Ja. Welcome! Hogwarts! Welcome all of you to school! Did you know that here at Hogwarts we got a hidden swimming pool? Welcome, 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 Hogwarts! Welcome, potties, nerds and tools! Now that I got you here at Hogwarts, I'd like to go over just a couple of rules. What are the rules? The only rule is sing along! Back to witches and wizards and magical beasts, to goblins and ghosts and to magical feasts. It's all that I love and it's all that I need at Hogwarts, Hogwarts. Aww. Ja, nu har vi haft en fin dag med allsång och ris och kyckling och curry. Och vi har åkt tåg och vi har haft korglutning. Alltså jag antar att den ser ut så här för att det är en korg. Ja, vi har kommit fram till Malmö precis som planerat och nu är det faktiskt dags att sova. Speciellt för oss pensionärer, typ mig, som är så himla gammal och därför blir trött på nätterna. De här ungdomarna kan ju sitta uppe hur länge som helst, men jag behöver min sömn. Så vi tänkte sova nu och så ses vi imorgon för en ny dag. Ja, nu är det alltså fredag. Det är den stora baldagen. Och jag är väldigt taggad och jag har fått te. Idag är det alltså bal. Och på bal, då ska man äta. Och så ska man dansa. Och så ska man lyssna på musik. Och så ska man spela i vissa fall. Ja, och det var väl det man kan säga om frukost. Som vi äter nu allihopa. Och senare så ska det ätas lunch. Det här är alltså ett party där vi bara äter och där ingen någonsin gör någonting annat. Ingen matchar julgranen och det tycker jag är väldigt hemskt. Vad tycker du, Alex? Alltså jag tycker det är jobbigt att ingen följde färgkoden. Det stod väldigt tydligt rosa. Varför har du rött hår? Och sen så ska vi äta lunch. Och jag vet inte riktigt hur det kommer gå, för jag vet inte riktigt vad vi är sugna på. För vi åt ju ris igår och då tycker vissa att man inte kan äta ris idag. Fast du tycker det... man kan äta ris hela tiden? Ja. Ja, det är jättegott. Sen så ska vi soundchecka vi som har band. Det kommer bli intressant. Det jag kommer gå och bara, hej allihopa! Hur är det? Eller kommer jag hör inte. Så kan det gå när Ludvig står på tå. Nu har vi till mat, för det är lunchdags. Och jag tog kycklingfilé med pommes och en alli på köpet. Anna och Greger till en pizza, det är inte riktigt lika bra. Ja, vi fick ju då inte en alli på köpet. Och jag kan undra varför en pizza inte ger en alli på köpet. Jag menar, alli har ju till och med en pizzeria som heter Allis pizzeria. Det vet vi. Och sen ska vi inte äta. Greger, vad tror du är meningen med livet? Jag är inte nagellack i alla fall. Inte nagellack? Oj. Det är ju ett meddelande från en högre makt som är så här lång. Så jag tror att det skulle kunna vara David. Bort för att David liksom inte har så mycket makt bara för att han är lång. För David är ju ganska... fånig. Jag tänkte säga kort, men fånig var bättre. För han är ju nämligen inte kort. Nu är det folk som håller på att fixa sig inför balen. Och sen blir det bal. Det är lite förberedelser kvar, men det tar inte så lång tid. You say you're on it, but you just don't know. You spend the money like you're on death row. You must be miseducated by all the guys you dated. You think I'll take the bait, but I don't think so. Oh, am I heading for a car crash? Oh, just about to meet my match, takes the hole. I'm about to fall in head first, sisters. Let me tell you how it works. Hey, just got a lipstick on it. Nu är det val igen, och nu är det val igen, och valen bara är inte vatt. Vänta, får jag vara med? Valen bara är inte vatt. Och nu är det val igen.
Och det fick vi lära oss förra julmansfrågan. För Anna går också bra den här dagen när Anna fått mat i tid. Ja, det går bra. Tillsammans. Det är första gången vi har gjort tillsammans, tror jag. Ja. Vi har den största tardisen av alla. Ja, det, alla. Det finns olika skolbitar. Vi har fått äta kladdkaka bättre. Jag tyckte att kladdkakan var jättegod. Det var ganska mycket. Man hade lite mycket mat, så det var lite jobbigt. Men det var inte massor med grädde. Så det var inte så mäktigt. Så det gick ändå in sig. Den här kladdkakan får 4 av 5 bordskritor. Här är den femte om man undrar. Maten var faktiskt förvånansvärt god. Det var väldigt gott. Det blev bra. Ja, det blev bra, tack och lov. Allting är jättebra. Nu bara väntar man på isboken. Så får vi till med dans också. Can you dance like a hippogriff? Na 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 na. Flying off from a cliff. Na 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 na. Spooking down to the ground. Na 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 na. And I'm running around and around and around. Na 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 na. We don't want your bouillabaisse, we just want some fruit. This is the days and tools of rice. It's time to show that we can fight. We have united here in spite. Hear the war cry, see the light. Light, light, light. Light, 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 light. Light. Yeah.
har ätit massa mat, vi har sjungit massa Wizard Rock, vi har dansat i massa Wizard Rock. Och sen börjar balen då man ska dansa. Och på alla baler jag har varit på så vet man att förr eller senare så kommer Jonas Brothers. De är liksom, för det ordet jag letar efter Ludvig, det är fantastiska. Och så frågar jag en arrangör, när Jonas Brothers kommer, de har inte med Jonas Brothers. Alltså i den här listan de har de klippt bort Jonas Brothers. Jag förstår inte hur, vem tänkte där liksom. Det är helt fruktansvärt. Ja, jag tror lite att det här kan jämföras med när de tog bort Pepsi Twist. Och alla vi som minns det här vet hur hemskt det var. Och jag undrar om inte det är på den här nivån liksom. Vi överklagar. Ja, vi överklagar till Högsta domstolen. Ska vi gå och göra det nu? Ja. Ja, den är hitåt. När han går förbi och tystnar musiken, hans tanke gör ingen besviken. Han ger alla flickor att de vill ha. När han går förbi och stannar trafiken, skapar värsta karavaliken. Han ger alla flickor att de vill ha. Alla flickor utom jag. Nu är vi glada igen, för vi gick till Högsta domstolen och överklagade, jag och Ludvig. Och nu har vi faktiskt fått rätt i den här frågan. Och det ska spelas Jonas Brothers på den här balen. Woho! Jag är så himla nöjd! Och nu så går vi och dansar tycker jag. För nu är det party, nu börjar festen. Vi ses där! Dansat och blivit trötta och pausat. Dansa, pausa. Och vissa av oss har suttit lite i dygnsalen och bondat med göteborgare om Quidditch SM och framtidsångest. Och nu ska vi sova för att vissa av oss var lite snåla och bokade ett sjukt tidigt tåg imorgon bitti. Så att vi skulle spara in massa pengar så vi kunde köpa godis istället. Vilket nog kommer göra för att vi måste köpa typ mat och någonting som vi kan överleva på hela resan. Och det kommer kosta mycket pengar när man bara pressbyrån. Liksom. Pressbyrån, om ni ser det här så får ni gärna sponsra oss. Det vore fint. Det har verkligen varit fantastiskt kul. Speciellt eftersom Aldi är här. Som är min blivande fru. Vi ska gifta oss. När var det nu igen? Innan du ska gifta dig med Erfan. Ja, då ska vi gifta oss. Och Anna ska vara präst. Och Cykel ska komma med maten. Va? Kan jag vara brud här när du kommer? Okej, men nu är det faktiskt dags att sova. Så vi säger godnatt. Godnatt. Oj, hej. Här sitter jag och kommenterar videobloggen i videobloggen. Får man göra det? Ja. Jag tycker att det är en fantastisk videoblogg och jag tycker att vi har filmat precis allt vi behövde och att det är helt enkelt kalas. Vad tycker du? Jag vet inte vad jag tycker om videobloggen. Jag har inte sett den här. Så hur många glasspinnar får videobloggen då? Fem. Oh. Så vi har alltså en lysande recension för den här videobloggen. Hej. Vi åker tåg. Tåget gick i perfekt tid och allt är bra. Ja. Vi åker i tåg. Vi har dansat. Ja, och det har vi. Och sjungit. Ja, och spelat och ätit. Och det var god mat. Det var fina människor. Det var jättefint allsammans. Men nu ska vi tillbaka till Stockholm. Ja, det blev väldigt mörkt för en tunnel. Så vi hoppas att ni har det bra allihopa som tittar. Och att ni hade kul på balen. Hoppas att ni kommer nästa gång. Ja, det gör vi. Det blir säkert nästa gång. Och tills dess vill vi bara önska er en riktigt glad påsk.